fie fna mertol fie ton elefanton de berro po vilkan matte du läser vad säger den bilden där som ni ser remitter på en basketboll ska vara mellan 23,8 cm och 24,8 cm. Hur stor är den maximala arean på en godkänd basketboll? Så diameter som är maximalt. Diameter är 24,8 cm. Och radien måste vara hälften av den, så har vi 12,4 cm. Och arean eller begränsningsarea på en boll har vi 4 stycken. Radien upphöjt till 2, det vill säga multiplicera med pi. Så har vi 4 multiplicerat med 12,4 i kvadrat pi kvadrat centimeter. Så har vi 12,4 i kvadrat multiplicerat med 4. Så har vi 615,04 pi kvadrat centimeter. Den här som är exakta. Men om man vill ha tre gällande siffror så multiplicerar med pi. Så har vi 1932 kvadratcentimeter. Eller lika där. Tre gällande siffror, 1930 kvadratcentimeter.